Välkomna tillbaka. Nu fortsätter vi. Och det är mörkt i rummet. Jävligt, men det är något... Men då ska vi släcka här. Men tack. Så kanske. Oh, kolla lampan. Men... Jag sa fan. Det är inte bra att tända lampor. Ett snöre. Det är lovet, det är han som hänger i snöre. Testa på flaskan. Poison. Där ligger en lapp i bilådan. Men kolla, Mary Svenssons. Mary Svensson. May the name of mother. Mary 1947 Svensson. Ska vi komma ihåg. Date file, 1947. Diamond fucker, diamond fucker. Det står släck och tändning så några gånger. Det här rummet kommer ta jävligt lång tid. Vad som ni vet. Eller du är rädd att jag tittar på dig. Nej. Nej. Du får fan inte komma in till mig. Jag vill bara in själv. Men kan du... Alltså. Vänta, testa och tryck på lappen igen då. Det står inte direkt någonting på samt lappen. Testa att tända igen. Gud, där blev jag också rädd. Jag blev faktiskt också rädd där. Jag visste att det skulle hända någon gång, men jag blev ändå rädd för att jag inte var beredd på att det skulle hända så. Jag drog upp den. Det är en tjej. Jag vill dra ner den igen. Testa att röra henne. På bena. Testa att ta upp lappen igen. Om hon kommer röra sig. Testa i mörkret under, under sängen. Sluta, det är någon som lyser på mig. Ja, on her boobies. On her boobies. Boobie. Och du ser fast. Jag vill inte sitta så här nära skärmen. Prova i mörkret under sängen. Under sängen. Släck igen. Det ska vara något som börjar glittra typ i hennes hand. Jag tycker om sluta vara ytterligare. Vad är det? Nej, det var lappen. Man kan inte öppna den när det är släckt. Testa att tända igen då. Låt för att fastna lite på den här nivån. Ah, nu gick det. Va? Det började blinka, men sen så tände det och så försvann det. Nu. Klicka där det blinkar. The safe room. Oh my god. Tänd igen. Jag blev rädd. Det lär ljudet bara. Tänd. Testa att ta upp lappen. 1947. Och nu får fan kvar. Alltså gud. Hoppa upp grejen, alltså bort den här grejen. Ska du titta på det innan vi lägger upp det? Men testa att släcka igen då. Ah, nu är hon borta. Ska jag spela då? Kolla en lapp. Jag kan inte stå och se. Vad står det? Jag står inte ute att se dig lida som så här mera. Vila i frid. Mitt stackars barn. Det kommer... Nej, det här är inte roligt. Kolla bort oss. Du ska ta på lappen igen. Det här är inte roligt. Men ta på lappen igen. Alltså vad fan. Vänta, får jag låna? Tryck på den lappen då. Och så på nästa lapp igen. Så kan du. Ah, fan. Tryck på den här lappen igen då. Eller släck först och tänd. Jag bara. Jag lovar, kom tillbaka.
Vad gärna bebis. 12 december, nej ska jag bara, 24 december 1947. Ja. Men hon adopterades ju 63, hon föddes 1947. Och adopterades 63. Jag bara, oh my god. Okay. Testa du upp lappen igen då. Den här bebisen. The safe room. Sitt, känn på min hand. Jag är iskall. Jävlar. Du kallsvettas verkligen. Vi skulle bara känna på hennes hand. Den är lika kall som mina hårborste. Typ. Ladda. Ja, det börjar jag. 1947? Ja, det skulle det vara. 1947. Varför måste jag dö, mamma? Jag vill leva. Oavsett vad. Det här är inte roligt. Alltså, titta. Alltså, gud. Du är så himla tantig. Nu kommer det komma en sån här pop-up. Nej, men alltså, det är slut nu. Nej, spelet är slut. Nej, det är lura mig. Nej. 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 Men kolla, det är mörkt bara. Och kolla kassaskåpet. Nej, den där låten, nej. Hallå? Du kan titta bäst fan du vill själv. Jag har sett det här spelet för... Jag har spelat det här spelet själv förut. Ja, inte jag. Så jag vet inte ens vad som händer. Du bara, dikla. Jag sa ju det. Ja, bara för att det blir rätt så tittar. Kolla. Hon är så fel. Ja, kolla, där är det grabbtjejen. Där är mamman. Det är din mamma. Nej, hon kommer tillbaka, så jag bara som där. Nej, vi klarar spelet. The house tour is not the true story. All photos, message and store has been made just for a mansion. Then is no. You found the key to the special room. Åh, man kan gå in på the special room. Känsliga människor ska inte spela det här spelet, va? Nej, förresten. Det också. Och jävlar vad musmattan har trillat ner. Människor med hjärtfel ska inte spela. Hallå! Vad hände? Ja, det kom från en pop-up-grej. Nej, men man skulle ju gå till the safe room. Det kanske inte gör något. Vet du vad safe betyder? Kassaskåp. Okej. Undrar vad ni ska på safe room. Okej. Kan man gå tillbaka på den? Vad fan var det där som lyste? Ingen aning. Men i alla fall, vi har spelat klart spelet och nu går vi bara runt och tittar i alla rum. Och kolla, vi ska gå till badrummet. Och kolla hur det ser ut. Laddar. Forgive me. Hej badrummet, hur mår du? Men i alla fall, det här var slutet på denna Let's Play. Vi gjorde det här bara för att vi tyckte det var roligt och den första natten som Mercedes sover över hos mig. Eller första gången till mig. Och då ska du skrämma ihjäl mig din röv. Exakt. Jag vet inte ifall det kommer spelas in någon mer The House, eller på att se, men jag menar The Simpsons game på ett tag. Eftersom jag inte spelat in det på ett tag. Men vad Halloween, då kommer en video när jag ska spela The Grudge. Johan The kommer, Grudge. Kommer bajsa på mig. Typ. Någonstans. Ska du sitta och prata i 5 minuter eller ska du stänga av videon? Vad tycker du? Hej då! Okej, vi stänger av videon. Hej.
Hejdå. Och så här kör du upp på the bathroom. Så att ni vet. Just so you know. Goodbye. Och här har vi en speciell gäst. Oj. Som vi hälsa. Alltså fan. Jag kan inte ställa upp den. Jag kan ställa upp den. Så, nu gick det. Här har vi en speciell gäst. En left. Hangerbird. Vill hälsa från oss. Och den ska jag bro-faced till PewDiePie. Bro-faced. Bro-faced. Nej, ska jag. Ska vi ha bro-faced? Bro-faced. Du bara. Och här nej, jag är inte AIK-are. Titta inte på banan. Hej då. Alla nördar. Vänta. Hej då.